to talk to you. Och här har vi en. Tack. Först och främst vill jag tacka Belle för att ge mig möjligheten att vara här och prata idag. I also want to thank you for keeping the memory of Iqbal alive. Because keeping the memory of Iqbal alive means keeping the struggles for justice of Iqbal alive. So I thank you for doing that every year. Jag vill också tacka för att ni håller minnet av Iqbal vid liv. För att hålla minnet av Iqbal vid liv betyder att vi håller kampen levande. Och jag tackar er för att göra detta varje år. And keeping the memory alive is also to say, look, we learned from Iqbal that wherever there is injustice, we need to stand up against it. So it is not only keeping the memory, but also deciding that wherever in the globe there is injustice, discrimination, we will stand together against the discrimination and injustice. Att hålla minnet vid liv betyder också att hålla vid liv, att var det än finns orättvisa så måste vi stå upp mot den, var än den finns på jorden. So in the world where we are today, friends, whether we like it or not, there are millions of children like Iqbal being driven away from their land and resources. Millions of children who are driven into slums. Millions of children who are forced to live in inhuman conditions. So today, drawing inspiration from Iqbal, let us say that wherever it may be, we will stand together in fighting injustice, especially injustice on children. Överallt i världen finns det barn som Iqbal, som har drivits från sina länder, från sitt land, som har drivits in i slum och So I repeat that today, wherever Så jag upprepar att idag så står vi här tillsammans för att vart än det finns orättvisa så ska vi stå upp mot den tillsammans. Friends, we have come here. I have come here specially on the invitation of BLLF, and there are many friends with me from different parts of the world among you. We have come to design a campaign, global campaign, to deal with the discrimination and injustice and to see how the world can be made a peaceful place for us to live. So we are here for 2 days to discuss about this campaign, and I will explain a bit about the campaign. Jag har kommit hit på inbjudan av BLLF. Vi är från många ställen över världen. Vi är här för att designa en kampanj för fred och rättvisa. Och kommer att berätta mer om den nu. And this campaign is called Jai Jagat. Jai Jagat is a word, Hindi word. It says victory of the world. It cannot be any more victory of one country against the other. It cannot be victory against one community against the other. If at all we win, we need to win together. How do we protect the planet together? And in order to protect the planet together, how do we work together is the campaign. And that campaign is being designed in this place and the discussion is going on. Kampanjen heter Jai Jagat och det betyder välfärd för alla, vinst till hela världen. Det kan inte längre vara länder mot länder eller kommuner mot kommuner. Vi ska arbeta tillsammans och hur vi ska arbeta tillsammans för att vinna den här kampen. Det är det vi håller på att diskutera just nu och
Vi håller på att framställa den här kampanjen just nu. This campaign is drawing inspiration from Mahatma Gandhi. See, Mahatma Gandhi says there is enough for everyone's need and there is not enough for anybody's greed. So Mahatma Gandhi is giving us a new vision for a new world, that a greed-based development model will destroy the planet. So we need to get back to a need-based development model, and that is the inspiration of this Jai Jagat campaign. Vi drar inspiration från Gandhi och ordspråket att det finns tillräckligt för allas behov, men inte tillräckligt för allas girighet. Girigheten idag håller på att förstöra planeten. Och vi måste återgå till en ordning där behov styr och kommer i första hand. So while I thank you and congratulate you for all the good work that you are doing now, let me take this opportunity to request you to join this large global campaign called Jai Jagat, and let us together make this world a better place for the coming generations. Thank you very much.